Det här är runor. Vi har fan hittat något som är fördömt, som är glömt. Nu står vi vid Mora stenar på gränsen mellan 1000-land och 800-land, alltså nuvarande Uppland. Det här är gamla landindelningar som gjordes redan på vikingatiden eller senare järnålder. På den här platsen så har man valt sina kungar, alltså innan dess att man fick makthavare som inte representerade befolkningen. På den tiden då kom man ut till vad som kallas för en kungssten. Och då fick olika kandidater för makten över människorna som var fria på den tiden. Då fick olika kandidater gå upp på en stor sten som vi ska se om vi kan hitta nu en liten bit in i den här filmen. Då fick de gå upp på en sten och så fick människor helt enkelt genom vapenskrammel och höga hejarop helt enkelt försöka visa att den person som just då klev upp på stenen var någon som de ville ha representerad, de själva då, som skulle representera dem. Och på så vis så styrdes landet. Vi vet att 1275 så valdes Magnus Ladelås på det sättet. Och det var en första del innan man sedan gjorde Eriksgata och alltså red runt till landets olika landskap och vid landskapsting valdes in som kung. Men den viktiga delen, den viktigaste delen, det var att bli vald här vid Mora stenar. Och de här stenarna, det är alltså stenar med inskriptioner om datum, tidpunkt, alltså vilket år och vilken person, vilken individ som har valts till kung. Och det här höll man alltså på med i nästan 200 år, vad vi vet. Vad vi vet alltså, fram till att Gustav Vasa gjorde Sverige till ett arvkungadöme. Alltså att kungamakten skulle gå i arv. Men där ska man nog betänka lite. Sannolikt så har personer som Olof Skötkonung, Erik den Helige, alltså personer längre tillbaka i historien också blivit valda konungar på den här platsen. Och det finns inskriptioner här inne där bland annat kung Stenkil 1060 anges har blivit vald här vid Mora stenar. Alltså snart 1000 år tillbaka i historien. Nu är vi alltså vid Mora ängar och letar efter en gammal vattenkälla där människor har samlats då för att dricka vatten. I samband med kungavalen. Det vi ser ut på andra sidan fältet här var en gång i tiden Långhundraleden. Alltså en sjöfartsförbindelse mellan Östersjön och Uppsala då. Så, där framme ser det ut att vara någon ytterligare inhägnad. Vilket då kan krävas om man inte vill att människor ska trampa ner i en vattenkälla. Ska vi se. Här ja, här kommer vi fram till ett vatten. Nu kan man tänka sig att här har varit hundratals, tusentals rent av människor då som har sökt finna vatten när deras tält och flaggor då har synts här på Mora ängar. En som blev vald på den här platsen är Magnus Eriksson som bara är 3 år gammal.
Året är 1319. Och det kanske vid den här tidpunkten som det har börjat urholka sig lite. Hela den här tanken med att det ska vara en kung vald att representera befolkningen. Redan tidigare så har den här bilden av fria vapenföra män som samlas och åtnjuter någon form av direktdemokrati där de kan skramla med vapen och ropa när deras kandidat ställer sig på kungstenen. Där det istället byts ut av mot hövdingar och olika företrädare som ska rösta åt dem istället. Och på så vis så börjar det bli företrädare som det sägs redan på förväg bestämmer sig för vem som ska väljas. Alltså valet är egentligen redan uppgjort. Man har redan kommit överens om vilken kandidat som man ska rösta för. Och det här är ju någonting som leder till då att den här tidiga formen av demokrati som ändå har funnits under valkunga tiden att den då urholkas. Att det är stormän och andra makthavare som redan är etablerade som kan välja sin kung genom överenskommelser sinsemellan. Och än tydligare blir det ju då när Magnus Eriksson som treåring blir vald. För då tillsätts ju en förmyndarregering. Och det här är ju någonting som följer Sveriges historia senare. Det är inte ovanligt däremot att vi passerar såna här platser utan att veta någonting om deras historiska betydelse. Alltså här har ändå människor samlats för att dricka vatten och välja kung. Och nu så kör vi bara förbi, eller cyklar vi bara förbi utan att titta noggrannare. Det har ju alltid varit så att människor har samlats där det funnits vatten. Om man tänker tillbaka till filmen vi gjorde vid Kista. Oj, jäklar, här var det djupt. Vid Kista. Så pratar jag om Igelbäcken. Och att vatten då är en sån naturlig resurs som människor behöver sig utav. Och samlats kring. Även när vi var vid Stora Tuna så pratade vi om källvatten. Okej, vi ser om vi kan komma ner här. Ska vi provdricka eller? Du bara skakar på huvudet. Det har stått. Alltså, det smakar friskt. Det smakar inte som om det skulle vara helt stillaliggande. Vill du provsmaka, kameramannen? Hade ni provsmakat? Kanske ni inte ser mig i några fler filmer. Nej då, det är ingen fara. Okay. Och med det sagt alltså så är det också, precis som historien sedan visar, mer sannolikt att något av det här barnen som han får kommer inte vara i myndig ålder när kronan ska ärvas. Och då får Sverige gång på gång nya förmyndarregeringar och en aristokrati som genom förmyndarregeringens makt alltså kan växa sig ännu starkare. Men det jag menar, om man sen ser till det frihetsideal som kommer senare när Sverige passerat frihetstiden, passerat den gustavianska tiden och sen är inne på 1800-talet och Sverige ska ha en demokrati. Och så är det ju faktiskt än idag, vilket också visar att den här demokratin som vi pratar om är en myt, en mytbildning egentligen. För även idag med Bernadotte och det kungahuset som vi nu har, så har man inte gått ifrån att statschefsrollen går i arv. Annars, om man på riktigt önskade demokrati, då hade man inte pratat om republik eller monarki till exempel. I och med om man redan har tagit kontroll över, det vill säga mediekanaler som vi ser med Ericsson till exempel, distributionen
utav SVT, TV4 exempelvis, genom företaget Red Bee Media till exempel. Ja, då har man ju redan börjat påverka befolkningen i den utsträckningen att det inte är helt säkert att de vet ens vad det är de röstar på. Det är bara människor som går och röstar, men de vet inte hur makt fungerar. För det har man jobbat ganska länge, alltså under 200 års tid, med att få dem att glömma bort, att inte förstå det här med ett lands centrala nervsystem till exempel, genom kontrollen av telenätet eller kontrollen av betalningsinfrastruktur, penningskapande eller hela hjärtat i ett samhälle, alltså energiförsörjningen. Vi hade ju det som ett av kungens regaler en gång i tiden, alltså floder, vattendrag, åar och så vidare, som användes för att kunna driva fram timmer, för att kunna elda och för att kunna bygga vattenkraftverk längs det här vattenvägarnas sträckning. Så det här är ju sådana saker som människor har glömt bort, och då blir det inte verklig demokrati. Eftersom, som John F. Kennedy sa, så bygger demokrati på en upplyst och en medveten befolkning. Om befolkningen inte är varken upplyst eller medveten om hur makt etableras, hur den fungerar, vad makten består utav, ja, då är frågan om vi verkligen har demokrati alltså. Och på samma sätt, hur kommer det sig att när man på 1800-talet, då det fortfarande fanns en stor tilltro till kungahuset, att man då inte gick tillbaka allra genast till ett valkungadöme, om man nu på riktigt 1809 menade att man skulle återinföra någon form av demokrati? Varför återinförde man inte ett valkungadöme då? Varför var det istället aristokratin som satte en av sina egna undersåtar, alltså en marionettkung, vid makten i form av Bernadotte? Så här har vi alltså Långhundraleden som tar sig tvärs igenom de här ängsmarkerna då. Så att det är ingen udda plats att säga att ha ett kungaval på, förutom det att 1000-land och 1800-land möts här. Så är det också en av tre viktiga färdvägar mellan Östersjön och Uppsala. Alltså på den tid då de flesta tog vattenvägarna för att ta sig långa sträckor. Mycket lättare än att gå i urskog, helt klart. Går mycket fortare. Ett intryck man får när man rör sig här runt Mora stenar, det är ju det att det här huset, lilla huset med stenar i liten storlek med inskriptioner om vem som har valts till kung och vid vilket datum, alltså det som Gustav III uppförde 1770, att det inte är den egentliga platsen för vad valen har ägt rum. För man hade en mycket stor platssten där kandidater skulle kunna gå upp för att bli sedda utav folkmassan som samlats runt omkring och skulle välja dem då till kung. Och den här ser faktiskt exakt ut som den sten som Olaus Magnus avbildar 1555. Och vid den avbildningen så fanns det ju runstenar på ovansidan
utav stenen. Och nu har inte den här blivit borstad och rengjord. Och mest osannolikt är i alla fall att den har flyttats en kilometer, alltså i den här till oss här. En kilometer där bortifrån och hit. Än att de här små stenarna med inskriptioner har flyttats dit bort. Men det är ändå många som är av tanken, eftersom huset med inskriptionsstenarna ligger där borta och det finns ett vägmärke för Mora stenar där borta, att det där ändå är rätt plats och att det här är fel plats. Så att det är mer sannolikt att den här stenen har flyttats hit eller att en sån här stor sten har flyttats ännu längre bort och inte går att hitta i överhuvudtaget. Ja, logiken brukar ju lära oss mer än historieböckerna ibland. När saken inte håller logiskt streck när det kommer till såna här saker. Men hur kommer det sig då att man har flyttat den egentliga platsen till en plats som kanske inte är den egentliga platsen, alltså dit bort? Och på så vis skapa tvivel om var kungar valdes till makten. Det kan ju vara till exempel att det aldrig fanns ett intresse om att återgå dit. Att istället låta förmyndarregeringar, aristokrati, oligarki att styra landet. Och inte ge befolkningen en sån här historisk plats åter som kan ha varit i bruk redan under början av 1000-talet. I någon form av direktdemokrati. Där den som valdes till ledare på riktigt var en ledare. Och inte satte sig i positionen av chef. Men aldrig utövade funktionen av ledarskap. Vi kanske ska återta såna här gamla tankar. Gamla idéer som en gång i tiden har fungerat för att ge människor ledare. Och förkasta önskelistor och annat i en fullkomlig oligarki. Börja återge reella maktverktyg till befolkningens inflytande att styra över. Eller åtminstone att ha en riktig ledare som är där för deras skull och inte för sin egen skull. Tack för att ni har sett den här filmen, för att ni prenumererar på kanalen, för att ni delar filmer av det här slaget vidare. Och alla era kommentarer och gilla-markeringar hjälper ju till med YouTubes algoritmer att föreslå kanalen och filmerna på kanalen för fler YouTube-användare. Jag behöver er hjälp för att sprida den här typen av filmer och information. Mycket har fallit i glömska. Och det finns många gamla visdomar värda att plocka fram igen. Jo, men här är väl ett jack. Eller hur? Här är en skarv. Ser du det? Här är ju en ristning. Helvete, vi kanske öppnar för något helt nytt här. Det här är inte någon gjort så länge. Något som talar för att den används under vikingatiden är ju att det finns runor inristade i stenen. Ser du här? Det här är runor. Här. Ser du? Tack så mycket. Vi ses snart igen.